Vi har ett väldigt suspekt föreställning idag, kan jag berätta för er. Det är bandet som heter Suspekt. Som Tobias Borbin, som spelar i Det löjliga mörkret just nu. Han växte upp i Uddevalla. Och på 90-talet så bildade de det här bandet. Och hade en musikkarriär. Sen har de lagt ner i 22 år. Och inte spelat. Men nu har de återupptagit det här. Det är ju så det är med våra liv. Vi ska hålla kvar i våra drömmar och fortsätta göra det vi älskar. Tobias tyckte jag skulle säga nu att det är ju väldigt konstigt att ha ett band här på Soppteatern. Vi ser ju att det här är inte riktigt det är den vanliga konsertpubliken. Men vi vet ju också att de som var med på 60-talet har ju röjt en del och varit med om en del. Eller? Ja, jag vet. Jag tycker det där är bara liksom larvigt att vi inte skulle... Så det är jättekul att presentera Suspekt. Jag ska då säga så här att snart först så kommer det komma en film. Så ni får se hur det var back in the days. Det är lite dåligt ljud så vi måste vara lite så här, koncentrera oss. Men sen kommer bandet. Då kommer det vara väldigt bra ljud. Hjärtligt välkomna. Thank you.
veta vad som finns bakom dimman och skit. Det blir och det stinker, det känns ända hit. Som snäckor på stranden, en ljus sommardag. Vi badar i olja och vi känner behag. Alla vi utan faktiskt PO då har vårt ursprung från Uddevalla. Vi började spela tillsammans på en fritidsgård som heter Tureborgs fritidsgård. Och ja, så har vi spelat lite andra konstellationer. Man har bytt lite yrken hit och dit. Och sen för några år sedan så kände vi, nej, vi sätter ihop det igen 22 år senare. Och så började vi spela samma låtar som vi gjorde då, som var den. Men så kände vi att nej, vi är redo för att skriva lite eget material. Så vi håller på nu och spelar in en platta som kommer heta Inte den som är den. Och det här är första spåret från den här låten. Och den heter Saker som vi borde prata om.
Var klara med volymen? Funkar det? Ja, vad härligt att höra. Vi ska fortsätta med en låt som heter Älskling, du har rätt. Och den är egentligen i samma spår som där. Vi måste prata med varandra. För att, ja, tyvärr är det så. För att det är då man löser upp knutar och grejer. Det har jag verkligen. Jag har varit på kurs precis och har verkligen förstått vikten av att prata med varandra. Så den här heter Älskling, du har rätt. Och de borde prata med varandra. Kanske någon tänker Tobias Borlin, rätt ska vara rätt. Nej?
Jag har nämligen gjort soppteater kanske. Jag har spelat den väldigt många gånger. 4, 5, 6 gånger har jag spelat den här soppteatern. Rätt ska vara rätt. Jag skrev då en text till den. Det var en vän till mig som skrev den lilla pjäsen. Och då skrev jag musik och text till den. Och nu har jag snott texten till den här låten. Så jag blir aldrig av med den här Rätt ska vara rätt. Det är någon drivkraft i den. Rätt ska vara rätt. Okej. Okay. Att jag har hoppat över en låt, men det är bara att ta den nu istället. Låten heter Deletar allt, vilket är som en sorts ord som jag har hittat på, tror jag. Allt, delete, deletar allt. Fyndigt, jag är ju åt västkusthållet. Vi gillar ju ordvitsar. Den här låten, texten är skriven för massa år sedan. Jag är lyckligt gift sedan många år och jag har inte haft så mycket hjärtskärande relationer de sista 20 åren. Så att den här handlar om min tjej innan det. Hon är här ikväll. Ja, här kommer hon! Ja, så att det är lite konstigt att sjunga då. Det var den på engelska, men jag gjorde om den till svenska då. Ja, det vet hon inte om. Thank you.
Vi aldrig någonsin har repeterat. Nu för tiden så skickar vi demos till varandra så får alla förbereda sig på varsitt håll och så får vi komma hit och hoppas att alla har lärt sig rätt del till rätt låt. Men ja, jag håller ganska bra ihop hittills. Nästa låt är faktiskt en helt sprillans låt. Den har aldrig spelats live förut. Det är en ganska allvarlig sak. Den heter Skjuter från höften och den handlar om en vän som blev sjuk i det här som kallas för alkoholism. Och då skrev jag den här låten om honom, men den handlar väl om fler. Tyvärr. Ja! We'll be right back.
Nu skulle jag vilja snart Lola göra sig beredd på och ta fram en bild. Det kan du göra nu. Där! Ser alla bilder? Ni får titta på den så ska jag stämma. Det är för er skull jag stämmer. Ja, det här bandet här bak, man ser där uppe, det heter Man and the Band. Det var jag och Peter och Robert och Roberts pappa är Rolf. Roffe! Vi bildade det här bandet för det var efter det här Suspekt hade lagt ner kan man säga. Och vi ville ju inte spela på krogen, för vi ville ha pengar och det fanns inte så mycket spelningar på den tiden för. Man fick spela fritidsgårdar för en kexchoklad och sådär. Så vi ville ha lite cash. Och då bildade vi det här bandet då. Så vi kunde köpa ännu mer kexchoklad. Och då bildade vi det här bandet med Rolf. För Rolf hade varit ute och spelat mycket. Han hade mycket kontakter. Och han visste, vi kom in och fick spelningar på krogen. Vi var så unga. Så att vi andra tre fick bara sitta i logen. Och gå in på scenen och sen tillbaka, för annars så förlorade restaurangen sina rättigheter. Ja, så var det. Men så fick jag då höra... Ja, vi kan byta bild. Ja, det är samma band. Ser ni, det fattas någon va? Ja, men Sig där som inte jag känner igen. Jag fick nämligen kicken från det här bandet. För det här, tydligen så hade jag det här. Grejen var så här att vi var gitarrister allihopa så att jag och Robert kom överens att vi ska spela bas hälften var. Förlåt, vi vill inte vara basister. Men Robert, han bara, ja, bara den här låten ska jag spela gitarr på. Bara den här också. Och, ja, men jag kan ta basen imorgon. Och till slut så blev jag basist. Till slut orkade jag inte tjata. Så jag var lite gick och sura för det här. Att jag, fan, jag vill vara gitarrist. Så tydligen så hade jag kommit upp då. Först slutade jag köra. På spelningarna, stod långt bak och sur. Och sen, det här hade jag glömt. Då hade jag kommit till repokollen. Inte pratat med någon. Inte hejat, ingenting. Tagit upp min bas, ställt mig i ett hörn. Med huvudet inåt. Och basen så här. Och repat i en timme utan att vända mig om. Och de hade då himlat med ögonen bakom mig såklart. Och sen helt plötsligt så kom den här affischen och då var inte jag med. Men jag har ju inte glömt det. Vi sitter jävligt osäkert i den här platsen. Så du ska Robert spela bas. Ja, så är det. Men vi spelar faktiskt lite låtar i det här bandet. Och en av de här låtarna ska ni få höra nu. Och den heter Cirkeln i sluten. Och det kanske det är precis vad det är också. Då kan vi skratta åt allt, då allt var schysst, då kan vi leva stilla.
Jag med om det. Nu ska vi spela, en låt som heter Nektergalen. Och den här låten, den kommer från en föreställning som vi gjorde på Storan för, jag tror 2012. Faktiskt en väldigt kul föreställning att vara med i och förhoppningsvis att se på den. Det heter Midsommarnas dröm. Jag gjorde lite olika roller i den, men han gjorde en elva ihop med Boge. Och vi sprang omkring där och spelade på en liten mini gitarlele, gitarrukulele. Och då var det en dikt i Shakespeare där som vi skulle säga, och så kom jag på att jag kanske kan skriva en sång istället. Det blir mysigt. Och så skulle, det var som en, vi skulle läsa den dikten så drottningen i skogen skulle somna. Och då skrev jag den här Nektergalen ihop med, och då är det Shakespeares text. Och sen kände jag, hittar den här för någon band, jag ska nog göra mer och bättre den här. Så jag tänkte ni skulle få höra mig och Bogie. Jag letat efter filmen, nu gick inte, men jag hittade en inspelning där jag och Bogie sitter i min loge och spelar den här låten. Och Bogie har övat på sådana här fingercymbaler och ni kommer höra att han behövde öva lite till. Men det blir bra sen. Så vi kan sätta på den. Thank you.
Våran sista låt och den heter Klass 7 på Söder. Jag gick då på klass 7 på sommarhemmeskolan på Söder i södra Uddevalla. Och nu har jag ju själv barn och då börjar jag få så här skolkataloger och kommer och tittar och så börjar jag titta dem och så satt och tänkte vad kommer det bli av de här små tättingarna? Och så blir jag så ungefär så blir det för oss. Så jag bläddrar fram min gamla skolkatalog och tittar jag. Ja, han är död och han, ja, men han går det bra för och hon, nej. Och en del kommer jag vet ju inte, så en del har jag. Så jag har skrivit en låt om de här i min klass. Och några är påhittade, tar jag med friheten. Och några är sant. Okej, okay. Vill man dansa så får man det. Den sista låten. Glass 7 på Söder.
Tack så mycket.